Alltså, många talar sig varma för näringarna på landsbygden, och vi talar om att det ska gå att leva där och välfärden måste finnas och så. Det håller jag med om naturligtvis. Så det är klart att då måste staten ta ett större ansvar för sjukvården, för skolan. Men vi måste också låta mer av allt värde som skapas på landsbygden också stanna i landsbygd och i glesbygd. Fastighetsskatten till exempel, den bör i högre grad stanna i regionerna. Intäkter för gruvbrytning, den typen av värden som skapas där, de ska också finnas kvar där i mycket högre grad idag. För då kan man klara sig själva, apropå den frihet som Johan Persson här talar om. Att det är klart att när resten av landet lägger beslag på dessa enorma värden som skapas där, då är det inte så konstigt att också landsbygd och glesbygd utarmas. Det måste vi sätta stopp för.